endast Jesus Kristus räddar. Hon ska föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus, ty han ska frälsa sitt folk från deras synder. Matteus 1:21. Ty så älskade Gud världen att han gav sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Johannes 3:16. Jesus sa till honom, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Johannes 14:6. Inte heller finns det frälsning i någon annan, så det finns inget annat namn under himlen givet bland människor, varigenom vi måste bli frälsta. Apostlagärningarna 4:12. Ty jag överlämnade åt er först och främst det som jag också tagit emot, hur Kristus dog för våra synder enligt skrifterna, och att han begravdes och att han uppstod på tredje dagen enligt skrifterna. 1 Kor 15:3-4. I vilken vi har återlösning genom hans blod, syndernas förlåtelse, efter hans nådens rikedom, Efeserbrevet 1-7. Det finns 4 sanningar som vi måste förstå till fullo. 1. Gud älskar dig så mycket. Han vill att du ska ha evigt liv i himlen med honom. Ty så älskade Gud världen att han gav sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Johannes 3:16. Han vill att du ska ha ett rikligt och meningsfullt liv med honom. Tjuven kommer inte, utan för att stjäla och döda och förgöra. Jag har kommit för att de ska ha liv och för att få dig i överflöd. Johannes 10:10. Trots detta upplever många människor inte ett meningsfullt liv och är inte säkra på om de har evigt liv eftersom. 2. Människan är syndig av naturen. Det är därför han är skild från Gud. Alla har syndat. Ty alla har syndat och saknar Guds härlighet. Romarbrevet 3:23. Ty kärleken till pengar är roten till allt ont. 1 Timoteus 6:10. Syndens lön är döden. Ty syndens lön är döden. Romarbrevet 6:23. Bibeln specificerar 2 typer av död, fysisk död, och som det är bestämt för människorna en gång att dö, men därefter domen, Hebreerbrevet 9:27. Andlig död eller evig separation från Gud i helvetet. Men de fruktansvärda och otroende och avskyvärda och mördare och horkarare och trollkarlar och avgudadyrkare och alla lögnare ska ha sin del i sjön som brinner i eld och svavel, det är den andra döden. Uppenbarelseboken 21:8. Människan är skild från Gud på grund av sin synd. Vad är lösningen på detta problem? Vi tror ofta att lösningen är religion, goda gärningar och gott uppförande. Men det finns bara en lösning från Gud. 3. Jesus Kristus är den enda vägen till himlen. Detta är Guds förklaring. Jesus sa till honom, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Johannes 14:6. Han betalade hela straffet för våra synder. Ty Kristus har också en gång lidit för synder, den rättfärdige för de orättfärdiga, för att han skulle föra oss till Gud, dödad i köttet. Men upplivad av anden, 1 Peter 3:18. I vilken vi har återlösning genom hans blod, syndernas förlåtelse, efter hans nådens rikedom, Efeserbrevet 1-7. Han har löftet om evigt liv. Den som tror på sonen har evigt liv, och den som inte tror på sonen ska inte se livet, men Guds vrede förblir över honom. Johannes 3:36.
Ty syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv genom Jesus Kristus, vår Herre. Romarbrevet 6:23. Fyra. Vi behöver tro på Jesus Kristus för att bli frälsta. Vår frälsning beror på Guds nåd genom tron på Jesus Kristus. Ty av nåd är ni frälsta genom tro, och det är inte av er själva, det är Guds gåva. Inte av gärningar, för att inte någon ska berömma sig. Efeserbrevet 2:8-9. Ty var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Romarbrevet 10:13. Syndarens bön. Be detta med tro. Herre Jesus, tack så mycket för att du älskar mig. Jag erkänner att jag är en syndare och jag ber om din förlåtelse. Tack för din död på korset. Begravning och uppståndelse för att betala för alla mina synder. Jag litar på dig som min Herre och frälsare. Jag accepterar din gåva av evigt liv och jag överlämnar mitt liv till dig. Hjälp mig att lyda alla dina befallningar och vara behaglig i dina ögon. Amen. Du har litat på Jesus Kristus, har följande hänt dig. Nu har du evigt liv med Gud. Och detta är hans vilja som har sänt mig, att var och en som ser sonen och tror på honom har evigt liv. Och jag ska uppväcka honom på den yttersta dagen. Johannes 6:40. Alla dina synder har betalats och förlåtits. Dåtid, nutid, framtid. Men denne man, sedan han hade offrat ett enda offer för synder för evigt, satte sig på Guds högra sida. Hebreerna 10:12. Du är en ny skapelse i Guds ögon. Det är början på ditt nya liv. Därför, om någon är i Kristus, så är han en ny skapelse. Det gamla är förbi. Se, allt har blivit nytt. 2 Korintierbrevet 5:17. Du blev ett Guds barn. Men alla som tog emot honom, och dem gav han makt att bli Guds söner, till dem som tror på hans namn, Jo 1:12. Goda gärningar är inte ett sätt för oss att bli frälsta, utan ett bevis eller frukt på vår frälsning. Ty vi är hans verk, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar, som Gud förut har bestämt för att vi ska vandra i dem. Efeserbrevet 2:10. Gud välsigne dig.